1236 En koppargruva beräknas innehålla cirka 50 miljoner ton brytbar malm. Man planerar att varje år bryta cirka 20 miljoner ton malm. Sälj upp en funktion som beskriver hur mycket brytbar malm, i miljoner ton, som finns kvar efter x år. Så x måste vara år. Så här. x. X år. Kanske det är bättre att jag ska x år där. Och i betyder och så var malmen då hur mycket finns där. Okej. Okay. Så har vi i malm efter några år. Eller lika med 500 miljoner från början och varje år det skulle sjunka 20 miljoner ton varje år. Jag anger funktionens definitionsmängd och värdemängd. Så, deft mängd mängd och då handlar hela tiden om x då. Om vi pratar om mängden, definitionsmängden. Det betyder hur många år kan vi bryta? Så att det blir inget mer, så förbereder jag redan där. Så kan man låta bli, inte, inte bryta ner någonting eller bryta ner allt. Hur många år blir det? Att det, det blir noll. Så kan man göra så här, 500 miljoner individerat med 20 alltså varje år. Så ser ni att det finns 25 år. Det tar 25 år för att bryta allting. Efter 25 år, det är inget mer kvar. Värdemängd däremot. mängd. Så här vi handlar om i. som är kvar, hur många miljoner kvar efter en viss år till exempel. Till exempel 25 år har gått. Så det är ing vi har inget mer kvar. Men om de har inte brutit någon ut någonting eh, så har vi 500 miljoner miljoner ton malm kvar. Så den här funktions och funktionsdefinitionsmängden och värdemängden är lite svårt att förstå. Men kom ihåg bara att definitionsmängd handlar om de tillåtna x och värdemängd handlar om de tillåtna. I det här exemplet som ni ser nu det har ingenting att göra, det har någonting att göra med hur många år kan vi bryta ner cirka 500 miljoner. Vi kan låta bli, inte göra någonting eller göra, bryta ner hela 500 så det tar 25 år. Och då om man har uh, jobbat i 25 år så har jag inget kvar nu mer. Men om man har inte jobbat någonting, bryta, Brytit ut någonting så har vi 500 miljoner kvar, Ton kvar.